med enastående insatser inom fysiken är det för mig ett stort nöje att få presentera professor Jan. Känner du dig också styrd av fasta tv-tider? Känn lugnet med Viasat Plus, boxen som gör dig fri från precis alla tv-tider. Med ett enkelt knapptryck spelar du in dina favoritprogram och kollar sen när du har tid. Det är vad vi kallar underhållning på dina villkor.